Lämna tummen upp. Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Det är fredag, klockan är typ 2. Och vi har precis kommit hem. Ja, vi har lämnat av Ben. Han skulle leka lite med sin farbror i vanlig ordning. Vi har varit i Avesta en sväng. Och varit på... Eller jag har varit och tagit lite blodprover. Och sen åkte vi hem och passade på att leka med Bens kompisar och mina kompisar också. Så vi var där en sväng nu. Vad bra det går, men jag orkar inte ta om det här. Vi var där, lekte lite, käkade lunch. Sen taggade vi hem. Daniel har åkt iväg på AV. Så jag tänkte se hur råd Albert att ligga här på i babygymmet, så tänkte jag städa i ordning det här varusrummet, för det ser fruktansvärt ut. Nej, gud vilken överdrift, men det är grejer överallt, ni fattar. Så jag tänkte jag ska städa lite, sen kom Paulina hit, Paulina och Mandus. Ska vi käka lite tacos kväll, mysa lite. Så det är planen idag, får vi se. Häng med på ännu en helg hos familjen Rudolfsson Jensen. Liksom en snabb spolning av min städning och sen när vi åt tacos liksom. Men jag får skylla på Paulina för hon vill inte vara med. Det måste man ju faktiskt respektera. Men det var skitmysigt i alla fall. Och de drog väl hem vid typ 8 eller något sånt där. Och sen har jag och Ben bara kollat på film och myst lite grann. Så nu... Oj. Så nu ska jag ta bort mitt smink och sen typ gå och lägga mig. Barnen sover, så jag ska nog också passa på att sova. Så ses vi imorgon på en härlig lördag. Till Avesta. Ja! Vi tog med Meja! Oskarin! Yay! Oskarin! Jag har lidat! Jag vill ha i bebisen!
mamma köper Celsius varannan dag, så slösar på bensin eller diesel istället för att köpa 24 på en gång. Gör det. Nej, det är inte sant. Gör det. Gör det. Nej, ska vi dra eller? Ja, då får vi dricka ändå, mamma. Ja. Det är inte bra om vi dricker utan sugrör. Nej, det är dåligt för tänderna. Okej, då går vi in och gör nya naglar. Om du har 18 vete, hur många bröd kan du göra? Vad är det för jävla fråga ens? Hur mycket är ett tjåg? I programmet Sommarlov 2021 var Marcus Granset en av programledarna. Hur gammal var han då? Det var lins. Så började med att få laddport. Då är de ju bara 30 år. Såg vad jag och Benvis tog en cykelrunda till Willys. Och handlade lite till kvällens söndagsmiddag. Som vi ska ha i vanlig ordning med familjen Hedjulström. Den bittra sanningen hur det ser ut här hemma. Alltså det ser fan allt ut som skit här. Jag förstår hur kan du göra det?
Det enda man gör är ju plockar och städar och tvättar och får. Nu får jag så här klien också för att jag har världens äckligaste hår. Flott huvud nummer ett typ. Men snart i alla fall, nu är klockan, vad var den, 12. Snart kommer Emil och Astrid hit och ska käka lite pizza lunch. Hur gott? Det tyckte jag var en helt fantastisk idé av Astrid. Ja, och lite så. En vanlig. En slapp söndag helt enkelt. Ja. Alltså Emil skulle ju ta med sig pizzan. Men de beställde Foodora hit och de har inte ens kommit själva. Så vi äter utan er nu. Vad är det här? Spännande. Men kolla vad fan det är då. Får man upp med andras post? Vi kör på en klick. Eller? Ja. Jo. Men kolla inte på mig, det är inte jag som bakar pizza. Du är färdig. Du måste ändå komma sen, annars blir jag här. Okej. Ja. Sjukt, det här har jag aldrig varit med om. Förlåt. Vad är det så att det är 700 människor typ? Skulle du ha? Han är kvar. Va? Ja tack snälla du. Detta får inte kalla mig. Jo det kan vi. Det är alltså på riktigt 2, 4, 6, 7, 8, 9 såser. Nu kommer de. Allt som vill jag ha. Va? Hej! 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 Skönt har de dragit. Ah, äntligen. Så nu vet det fan vad som händer. Sing along. Släpp nu paddan ur din hand så åker vi till dig och släpper den. Tack för maten nu då. Vi får börja från en kopp. Hon heter Kajsa. Alla börjar bajsa. Asså. Ja, den har vi aldrig hört. Maten är den här.